Thomas Eneroth, Socialdemokraterna, på interpellation 551 av Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Ja, åtgärder mot allvarliga fordonsbrister. Och nu blir jag påmind om att jag också ska säga att finansminister Magdalena Andersson, Socialdemokraterna, har fått förhinder, så hennes två interpellationer kommer vid ett senare tillfälle. Varsågod, infrastrukturministern. Tack så mycket, fru talman. Thomas Morell har frågat mig om vilka åtgärder regeringen avser att vidta för att minimera antalet fordon med allvarliga tekniska brister på landets vägar och därmed säkerställa trafiksäkerheten samt för att minska antalet överlastade fordon på landets vägar. Regeringen är ju fast besluten att det ska vara ordning och reda på vägarna. Vi har skärpt beställaransvaret, vi har möjliggjort klampning av fordon och varit ledande i arbetet med att få EU:s mobilitetspaket på plats. På så vis så kan den osunda konkurrensen i transportsektorn motverkas, något tidigare moderatledda regeringar varit helt ointresserad av. Regeringens arbete har inneburit bättre ordning och reda inom transportsektorn. Och Transportstyrelsens senaste undersökning för yrkestrafiken visar exempelvis att fler fordon är i bättre skick nu än tidigare. Regeringen har också tillfört extra resurser till Polismyndigheten för att förbättra kontrollverksamheten på vägarna. Och under senaste året så har exempelvis de flygande inspektionerna ökat i omfattning. Regeringen har också tillsatt en utredning som ska ta fram förslag för effektivare kontroller av yrkestrafiken och en samlad organisationsform för kontrollverksamheten. Den ska redovisa sitt arbete senast den 30 april. Regeringen har därutöver låtit Transportstyrelsen och Trafikverket ta fram konkreta förslag för att förbättra kontrollerna av fordonens vikt under färd, vilket innebär nya möjligheter för att kontrollera överlaster under körning. Och för mig är det avgörande att skapa ordning och reda inom transportsektorn. Tack så mycket, Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet Thomas Eneroth. Ja, det här är ju en fråga som engagerar mig och har gjort under många år. Och jag har ju min bakgrund ute på vägen och har varit och kontrollerat. Om man då tittar på hur det ser ut där ute så är det ju inte riktigt samma bild som den statsrådet beskriver, att det har blivit bättre. Och jag har så sent som bara för någon timme sedan pratat med en tidigare kollega ute på vägen. Överlaster på 400-600%. Det är rätt dramatiskt. Det är inte ett tungt fordon som är så överlastat, utan det är vad man kallar lättlastare. Det är 3,5-tonnare. Men de är ju inte konstruerade för att bära sådana vikter så att man kan lasta upp 400% över vad som är tillåtet. Eller 600% för den delen som också är. Jag tror rekordet är 672%. Och då förstår man ju att risken för att det ska inträffa en olycka är ju överhängande. Det är klart att hjulupphängningen kanske inte brister vid första tillfället man lastar så hårt. Men om fordonet konstant går med de vikterna så blir det ju någonting som man kallar för metallutmattning. Alltså någonstans tar det stryk i fordonets hjulupphängningar och till slut brister det. Och när det då brister så kan ju det här fordonet ta vägen åt vilket håll som helst. I bästa fall utåt höger så det landar på ett gärde. I värsta fall så går det till vänster och så emot ett mötande fordon. Regeringen är fast besluten att det ska vara ordning och reda på vägarna, står det i svaret. Och det tycker jag är jättebra. Men varför avsätts det då inte medel för att öka antalet tjänstemän som utför kontrollerna på väg och kan göra någonting åt dem som sitter och kör med sådana här överlast? Det kommer en utredning och den ska presenteras sista april. Det är bra. Jag ser fram emot den utredningen. Det kommer väl vara en sjö att ösa argument ur, antar jag. Men fram tills dess den här utredningen leder till någon form av beslut så måste man ju ändå tillse att den verksamhet man har, att den fungerar bättre. Det är alldeles för få tjänstemän där ute som kan göra någonting åt dem som manipulerar färdskrivare, överlasta fordon, kör omkring utan att ha lastsäkrat eller åker omkring med dåliga bromsar, åker omkring med dåliga länkarmsinfästningar. Det utgör ju en fara för andra trafikanter.
Det utgör en fara för de chaufförer som sitter och kör i fordon från seriösa åkerier. För när två lastbilar kolliderar så är det enorma krafter som frigörs. Om man tittar på vad man lyckades med uppe i Västerås vid kontrollveckan som var för ett tag sedan, så kontrollerar man 35 lastbilar. 10 stycken av dem hindrades för fortsatt färd och 4 av dem klampades. Det var ett otillåtet cabotage, det var årets kunde. Och 3 fordon fick tekniska körförbud. Ett tekniskt körförbud, det betyder ju att någonting i fordonets tekniska system är i så dåligt skick så man sätter ett körförbud på platsen och det är bärgning därifrån eller reparation på platsen. Och det var alltså 3 stycken då som fick det. Och en förare körde på fel förarkort och en blev av med sitt körkort. Det här är vad en enhet har lyckats med på en vecka. Det är mycket. Det är väldigt mycket. Och jag förstår inte varför regeringen är så sagolikt saktfärdig att utöka verksamheten. Även om det nu kommer en utredning som visar hur man ska organisera framåt, så kan man ju trots allt utöka verksamheten idag. Tack. Tack så mycket. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack Thomas Morell för engagemanget. Det är väl precis det exempel som Thomas Morell lyfter fram som visar att vi tar nu krafttag. Nu är det fler kontroller. Det är fler flygande inspektioner. Bara mellan 2019 och 2020 så är skillnaden från 13 000 till 15 000 flygande kontroller. Antalet kontrolldagar har ökat dramatiskt. Sedan 2016 så är ökningen närmare 450%. Det är för att vi tar den här typen av företeelse på allvar. Tillsätter resurser, ger tydliga direktiv. Se till att polisen också får verktyg i form av ny lagstiftning. Skillnad var det ju på den tiden då vi hade en moderatledd regering. Eller då Thomas Morell var aktiv inom Moderata samlingspartiet. Då ville ni inte ha några kontroller. Då tyckte ni att det ska vara fri rörlighet, att det ska vara marknadsprinciper. Att man inte ska gå in och ha regler om utstationering. Nu tar vi strid för att det ska vara löner och villkor som är rimliga för utländska lastbilschaufförer i Sverige. Så det blir schyssta konkurrensvillkor. Bara i dagarna här har vi gett besked att vi också intervenerar. När nu 7 stycken länder i Europa väljer att vända sig till EU-domstolen för att stoppa mobilitetspaketet. Då gör vi det helt unikt att vi intervenerar från svensk sida tillsammans med flera andra länder och säger att stopp här. Nu har vi förhandlat fram ett mobilitetspaket. Nu ska det gälla så det blir lika villkor och schyssta konkurrensvillkor. Tillsammans med det har vi infört klampning, beställaransvar. Ja, listan är lång på de insatser vi gör. Därutöver tillsatt utredningen om effektivare kontroller av yrkestrafiken. Och dessutom naturligtvis öronmärkt resurser också till polisen för fler cabotagekontroller. Så Sverigedemokraterna har ju, även om jag inte betvilar ett dugg Thomas Morells personliga engagemang, så får man ändå konstatera att Sverigedemokraterna väljer fortfarande att säga att de vill stödja en moderatledd regering. Och Thomas Morell med den bakgrunden vet att det är ett parti som inte vill att vi ska ha kontroller. Som tycker att den fria rörligheten är viktigast och att inte heller vill gå in och respektera reglerna om utstationering utan aktivt motarbetar det faktiskt det i Sveriges riksdag genom att reservera sig när vi från svensk sida satte den positionen gentemot EU. Jag tycker att trafiksäkerheten är otroligt viktig och det är ju ett av skälen till att vi systematiskt jobbar från allt ifrån barn och ungdomar cyklande till yrkestrafiken där vi ser att vi har en besvärande ökning får man ju säga med yrkestrafik som kör fortare än vad som är tillåtet på våra vägar och slarvigare ibland. Och jag vågar påstå att ett av skälen det är just den tuffa marknadskonkurrens som finns. Där man pressas till att ibland bryta mot kör- och vilotidsregler. Där man pressas till att köra mer än vad som är tillåtet och rimligt. För att det är sån tuff konkurrens. Det är därför vi vill öka kontroller. Det är därför vi Sveriges åkeriföretag ihop med Transportarbetarförbundet, parterna själva är så engagerade i både Fair Transport men också andra insatser man kan göra för att säkerställa att vi har en positiv utveckling i yrkestrafiken. Så från regeringens sida så är detta ett systematiskt arbete som har pågått sedan vi fick ett regeringsskifte. Det sorgliga är ju bara att Thomas Morell kämpar ju stenhårt ihop med sin partiledare Jimmy Åkesson för att det ska bli ett annat regeringsskifte.
att Ulf Kristersson ska bli statsminister och att vi därmed får tillbaka den ordning som var innan regeringsskiftet 2014. Då fanns inte klampning, beställaransvar, poliskontroller för cabotaget eller ökade kontroller av yrkestrafiken. Så från Sverigedemokraternas sida skulle jag ändå vilja ha ett besked. Är det bättre eller sämre med en socialdemokratisk ledd regering än en moderatledd regering? Tack så mycket. Thomas Morell, Sverigedemokraterna, varsågod. Tack så mycket för ordet, fru talman, och tack för svaret, statsrådet. Är det inte bättre att statsrådet tar en diskussion om Moderaternas politik med Moderaternas representanter? Nu står vi här, jag är sverigedemokrat och statsrådet företräder ju Socialdemokraterna. Och statsrådet vet mycket väl vad jag står i frågan om det här med ordning och reda på vägen. Och ska man gå in och se vad regeringen har presterat under årens lopp, så är det ungefär som att försöka starta en gammal förkammardiesel när det är 10 grader kallt ute. Man får glöja länge och när man väl får den att gå och dra runt så tänder den på 3 cylindrar och så står den och hostar en god stund innan den tänder på alla 4. Och så här har vi fått göra under lång tid att flytta positionerna när det gäller regeringen i de här frågorna. För det har inte skett någonting där man driver det av egen kraft, utan hela tiden så måste man ligga på och trycka framåt. Det är ganska enkelt. Vi har en lagstiftning, både den vi hanterar i Sverige men även den som hanteras på EU-nivå. Och ska det vara så förtvivlat svårt att följa lagstiftningen? Och vi måste ju ha en kontrollfunktion som rapporterar de som bryter emot regelverket. Och det står här i svaret att det har blivit bättre ordning. Och då ställer man sig ju frågan givetvis, vad stödjer sig statsrådet på när den kommentaren kommer? För jag är ute i verksamheten och tittar. Jag pratar med mina tidigare kollegor och ingen av dem kan säga att det har blivit bättre. De står bokstavligt talat upp över öronen med problem när de åker ut. De är för få. Och det skulle behöva bli betydligt flera kontrolltjänstemän för att komma åt det medvetna fusket. De som åker omkring med grejer som knappt hänger ihop. För det är en fara för oss andra när vi är i trafiken. De kommer på däck som är lika slitna som bordsytan här. De är som ostar på vinterväg. Och i den kontrollen som jag hänvisar till så mäter man upp ett mönsterdjup på 1-2 mm på vinterväg på ett tungt fordon. Och man behöver ju inte vara forskare för att förstå vad som händer om en 40-tons ekipage inte har fäste på underlaget. Det är ju alldeles givet att det blir en fällknivseffekt. Och sen vet man ju inte vart tar det här fordonet vägen. När 40 ton börjar på leva med egen kraft på vägbanan. Har man tur så landar det för sig självt ute i terrängen. Har man otur så uppstår en allvarlig olycka. Och när 40 ton kommer i en 70-80 km på friflykt, då vill inte jag vara där. Så mycket kan jag säga. Men jag vill gärna veta vad statsrådet stödjer sig på när han säger att det har blivit bättre ordning. För ingenting där ute tyder på det. Och så sent som idag, för någon timme sedan när jag pratade med en tidigare kollega, så har de följt upp och de skulle behöva vara betydligt fler. Och jag kan inte förstå varför det är så svårt att sätta in medel för att öka kontrollverksamheten. Sen att det kommer en utredning, fine, jag köper det. Men man kan ju inte låta det gå ner. För nu är ju pensionsavgångarna ute på enheterna större än flödet in med nya. Och det innebär ju att till slut kommer man ju till en tidpunkt där det inte går att bedriva en verksamhet som är meningsfull. För det finns inte någon som kan gå ut och göra jobbet. Och dessutom ska man vara klar över att göra kontroll av tunga fordon. Det har en utbildningstid på 4-5 år innan man är självgående. Det är inte bara att kliva ut och stoppa en bil. Det är när bilen står still som jobbet börjar. Och då måste man ha kunskap. Tack. Tack så mycket. Infrastrukturminister Thomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack, fru talman. Först Thomas Morell frågar vad jag bygger det på. Ja, Transportstyrelsens senaste mätning av yrkestrafiken visar att fler fordon var i bättre skick än under föregående år. Det är en ökning av antalet fordon utan anmärkningar. Det är dessutom, som jag sa tidigare, 450% ökning av antalet kontrolldagar sedan 2016. Och antalet flygande inspektioner har ökat från 13 000 till 15 000. Jag tror att även Thomas Morell måste ändå kunna säga att det är väl en positiv utveckling.
Och grundfrågan som Thomas Morell, dessutom fler bilinspektörer anställda än tidigare. Jag tror att Thomas Morell ändå borde inse att det är insatser som spelar roll. Och sen undviker ju Thomas Morell grundfrågan om huruvida det blir bättre eller sämre och säger att jag borde ta en debatt med Moderaterna. Och jag tror att Thomas Morell, eftersom han samarbetar med Moderaterna och själv har bakgrund i partiet, ändå känner väl till att det är Moderaterna och motståndare till att göra insatser när det gäller att få ordning och reda på vägarna. Om det nu är så att Sverigedemokraterna tycker att detta är viktiga frågor att markera i ett kommande eventuellt regeringsskifte, kommer ni att ställa de kraven på Moderaterna? Hur ser listan ut? Vad är Sverigedemokraternas krav för att stödja en moderatledd regering när det gäller yrkestrafiken? Skriver ni ett avtal? Gör ni en lista? Vi vill se cabotagekontroller, mer resurser till poliser. Kan Thomas Morell utveckla vilka krav ni kommer att ställa? Vi har systematiskt sedan 2014 jobbat med att skapa ordning och reda i yrkestrafiken. Vi har sett till att vi numera har klampning, det fanns inte tidigare. Vi har beställaransvar, vi har krav på vinterdäck, vi har sanktionsavgifter. Vi har förhandlat fram ett mobilitetspaket som vi nu tar strid för, inte minst i EU genom interventionen. Vi har öronmärkt resurser för cabotagekontroller hos polisen. Vi har sett till att utreda och få nu förhoppningsvis fram ett förslag om en yrkestrafikinspektion. Det här är processer som är otroligt viktiga och som Thomas Morell också ibland berömmer, inte minst när det gäller utredningen om effektivare kontroller av yrkestrafiken. Då infinner sig frågan om det olyckan skulle vara fram och vi får ett regeringsskifte. Men hur resonerar då Sverigedemokraterna? Kommer ni att ställa krav på Moderaterna att man ska fullfölja arbetet med att säkra ordning och reda på våra vägar? Jag är väldigt glad över att Sveriges åkeriföretag tillsammans med Transportarbetarförbundet nu arbetar fram Fair Transport. Där visar ju branschen hur man går före och skapar bra villkor för de som sköter sig. Och hur man på det sättet också ger en bra vägledning och guide till den som beställer transporter. Att använda ett åkeriföretag som är med i Fair Transport, det är någonting jag också rekommenderar. Men som sagt, här har jag redovisat att det är en positiv utveckling. Det finns säkert mer saker att göra och jag brinner av iver och längtan att fortsätta reformarbetet. Men Thomas Morell kämpar ju med näbbar och klor för att vi ska få en annan regering. Och om då Thomas Morell har det engagemanget, och det betvivlar jag faktiskt inte, hur säkerställer då ni att det ska fortsätta vid ett eventuellt regeringsskifte? Är det en lista med krav? Är det ett avtal? Hur ser det ut? Berätta. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för Thomas Morell, Sverigedemokraterna. Varsågod. Tack för ordet, fru talman. Tack för svaret, statsrådet Thomas Eneroth. Ja, det kom ju en uppräkning här vad som hade skett under tiden från 2014. Och så hur många, eller ökning av flygande inspektioner. Ja, den ökningen var sannoliken ingenting att skriva hem om. Man ökar från 13 000 flygande till 15 000. Ja. Det gjorde vi i första kvartalet när jag var aktiv. Så att det är ju oerhört små nivåer vi pratar om. 100 000 kronor gick till cabotagekontroller. Eller 100 miljoner. 100 miljoner. Gick till cabotagekontroller. 2,6 av de 100 miljonerna har polismyndigheten kunnat redovisa. Vad tog resten vägen? Beställaransvaret som infördes 2018. Det är två domar, båda överklagade. Så att det har heller inte lett någonstans. Det är ju det som är problemet. Det blir väldigt mycket sagt, men det blir ingen verkstad. Och jag kan försäkra statsrådet om att så länge jag står upp och kan andas så kommer jag att driva de här frågorna. Och sen vem som är statsminister, det spelar ingen roll. Det måste bli en ändring. Ska vi få någon ordning ute i åkerinäringen, ska vi kunna knäcka de som ägnar sig åt kriminell verksamhet, då måste var och en i den här kammaren förstå. Då måste vi ha kontroller. Vi måste sätta in krafter för att stoppa den kriminella utvecklingen. De som är kriminella använder vägen som arbetsplats. De har nästlat sig in i transportsystemet och använder våra logistiksystem för att sköta sina interna transporter med langning av narkotika, vapen, sprängmedel. Unga töser som kommer hit och ska vara prostituerade och stöldgods andra vägen. Det kommer jag inte vika en tum på i det arbetet. Tack.
Tack så mycket. Och då var det slutreplik för infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Det här är ju intressant. Jag tror inte en sekund på att Thomas Morell skulle vika någon tum, för jag vet att det är ett engagemang. Men Thomas Morell nämner ju inte med ett enda ord att ni kommer att ställa det som krav för att stödja en moderatledd regering. Det spelar väl ingen roll om Thomas Morell själv är jätteengagerad i frågorna, om ni får en regering som fullständigt struntar i att göra insatser. Här ställer jag en rak fråga om hur ser listan ut? Vilka krav kommer ni ställa? Jag tolkar det som att ni kommer inte ställa några krav när det gäller yrkestrafiken, när det gäller brottsligheten på våra vägar, resurser till trafikpolisen, på Ulf Kristersson. Och det tycker jag är allvarligt. Det innebär ju att vi verkligen vet att den enda garanten för att fortsatt säkerställa att det blir ordning och reda på vägar, ja, det är fortsatt socialdemokratiskt ledda regeringar. Eftersom Sverigedemokraterna inte kan ge besked om man ens vill ställa krav på en sån grundläggande fråga som ordning och reda på våra vägar. Det var ett viktigt besked i dagens debatt. Tack. Tack så mycket. Och därmed var debatten med anledning av svaret... Nej, därmed var debatten med anledning av interpellation 551 åtgärder.